Oj. Vad säger du nu? Jag ska se om man kan filma termometerna. Ja, den visar då runt. Det var väl 7-8 grader ser det ut som en från. Där sitter. Jaha. Ja, jag ska se. Idag har vi 16 mars. Jag ska försöka få till lite matlagning här nu, tänkte jag då. Jag ska ta och skala ett par lökar här då. Sen lite köttbullar där och sen potatis och sen granatter, smör, lite ost och lingon där också då. Så ska vi se vad det blir av det här. Så att sen är kryddorna där och ska kryddas sparsamt nu, tänkte jag då. Så att nu ska vi ta och skala löken först. Så här löken är så här. Man skalar bort det skalet och så. Sen när man har kommit så långt så blir det liksom massa rapp. Ja, då är löken hackad och ska jag då ha ner den i stekpannan där då. Så då är vi sådär. Japp, nu ska den få steka det här då. Ska vi se om vi får lite fart på det här. Så att, sen är det lite krydda på bara. Japp, det har varit lite knorrgillkrydda, lite vitpeppar och paprika. Eller vad heter det, kryddpeppar, vitpeppar och knorrgillkrydda här då. Den här, då är vi på lite grann och sen lite vitpeppar och sen den här kryddpeppan då. Det tror jag blir bra. Så nu ska det här få steka. Nu har jag en annan stekspår här som är trä. Det här på sökskaftet, den... Ska den kännas skön då? Sådär, ska vi se. Ja, nu får det steka det där. Ja, det var köttbullarna på här då. Du kan ta en titt, se hur det fina vädret ser ut upp där. Det är mycket soligt idag tror jag. Ja, det är väldigt soligt och vackert väder och solen skiner och sådär. Väldigt fint väder. Så det är trevligt med soligt väder. Nu ska vi ta potatisiga köttbullarna sedan. Ska steka lite potatisen också. De här bara i där. Sen har två ägg där också då. Så att det ska nog gå bra. Så att vi fortsätter då, ska vi se. Jag har fått lite svartpeppar här då. Och lite knorrhjälp till att få köttbullarna här då. Så att det får... Stekar lite gärna sådär, då man ser den. Den funkar inte bra, nu stekar den så gott det där. Ska jag få lite soja på det här också, tänkte jag då. Jag tror jag ska göra ett experiment. Så att man kan få till en trevlig röra av crème fraîche, så det blir som jag motsvarar lite grädde sådär. Och sen soja, jag ska se om man får till någonting som man kan ha liksom till det här då, för att se då. Så att, ja, det väntar jag att se om det går så att det ska jag försöka få tala om sen när jag gjort det, så att. Det är inte så grädde riktigt, men jag ska se om man kan hitta på något. Ja, då har vi... Så där ska vi se. Det är bra att det sticks på lite extra nu. För nu har jag rött om crème fraîche här i vatten här faktiskt. Och nu är det som grädde det här faktiskt. Det blir lite... Jag vet inte. Det blir ju... Någon bakkonsistens så att det blir lite in sådär. Så att jag tror det kommer funka bra det här faktiskt. Att ha på köttbullen här. Så det, då ska vi se... Så nu testar vi att ha på här lite grann och får se hur det går då. Så. Och så har vi fått... Nu blir det som nästan som sås det här faktiskt då när det har fått... Så jag börjar bli lite färg på det hela nu när det får... Fått steka så blir löken får bli lite brun och så hade det sett lite extra smak tror jag också då när det blir. Och nu vill jag bara på lite soja här också då, ska vi se. Men nu får jag vara lite sparsam med soja för det kan bli lite, nu ska vi se om vi får för mycket då. Sopp, ta bara inte så att det blir lite. Ja, nu har jag gjort ett experiment. Nu har jag på lite kryddpeppar. Och lite paprikakrydda och lite lökpulver hade jag på i det här nu då för att sätta lite smak här nu. Men jag tar en crème fraîche igen och så vill jag få lite smak på det hela då. Och sen lite färg från paprikakryddarna för att se om det blir bra det här nu då. Det skulle bli, eller får inte bli för mycket smak utan det ska bli lite lagom här nu. För jag tänkte, planerna kan ju ändra sig lite grann när man håller på här på köket. Så att jag kanske tänker mig vissa saker jag ska göra då redan från början. Kolla, det blir ju ett fint sås här, kolla. Det blir perfekt det här ju. Så att jag rör om crème fraîche i vatten sådär då. Det var faktiskt riktigt lyckat. Så får jag liksom kunna använda den då så att den står för länge. Det.
Jag tror att det här blir nog... Det ser ju smärrigt ut det där ju. Så att... Jag hade bara på lite jävla soja till och lite kryddpeppar. Så att det verkar bli jättebra det här. Kolla, perfekt färg och allting. Och jättegod och mild smak för att det också då... inte för starkt heller och så. Så att... Så du kan jag sänka ner temperaturen här så att... Så det blir ju jättebra det här så att... Ja, ska vi se. Så, nu får jag ta en ny stekpanna här nu då, för nu ska jag ta och steka potatisen. För nu har jag ju liksom typ sås och sånt i den där då, så att så går inte att steka den här nu, så då får jag ta en ny stekpanna. Och då ska jag ta och fixa till potatisen en bit, jag kör med skalen på då, så att jag åker inte skala de där sådana här äggdassen som man ska. Vi kan ta och titta till det fina vädret. Ja, vi har fint solsväder där, kolla. Fint och sol och skinner och troligtvis kanske runt 8-9 grader varmt, va? Så det är lite varmare sen. Hoppas jag får fixa punkarna nu alltså där. Men en sån här dag hade det varit jättefint ut och åka så att det... Men jag får låta mopinen stå nu där så att jag... Så att det, ja. Nu ska vi ta och fixa det här nu så att ett ögonblick så nu ska vi dela på potatisen och ner den i den där. Så är vi så. Puff. Ja, då är potatisen klar där. Jag tänkte, jag slänger på äggen nu först att de blir klara. Så sen så får jag bli potatisen då så att... Då kör vi ner äggen där. Tjo. Bronk. Så där, jag har på lite krydda på äggen där bara då lite så här så att jag... Får väl räcka där, tror jag, lite knorrilkrydda. Jag tycker den blir god den där så att det... Så att... Stick på lite lagom värme så där då. Så att... ja, då... Kör vi till och se där då sen. Och det blir ett ögonblick. Jag har fram ett fat här då som jag ska slänga upp äggen på sen tänkte jag då. Så att nu får steka lite till här då. Så att får se då. Här rör dem lite gärna sen. Får jag värma på dem lite gärna sen då. Men jag tror att det har varit väldigt lagom och mild smak på det där nu faktiskt. Så att, och inte för starkt heller så att. Nu lyckas jag krydda bara så att det inte blir för mycket. Så nu ställer jag bort sojan där nu då för det ska ställas in i kylskåpet och så att det. Jag smakade på min tekocka innan det var det som jag köpte då för att sponsra den här 50 klassen. Det var så här riktigt hemgjort tekocka, var alltså riktigt så här fast och hård i brödet så att det var så här. Nu ska jag snart upp ha upp de här ska vi se. Så att jag ska upp det här så är vi så hej. Här man med om underlighet efter underlighet. Hur fan den kunde spricka sönder den här pannan, har du aldrig varit med om förut att den har gått sönder. Det var det fan ursäkta det var då första gången. Alltså spas på söndag. Jag fattar inte, kolla. Det spricker här så. Ja, den åker ju på skroten och det är bara skit. Så att jag fattar inte hur en sån här kan gå sönder. Så det är ju helt vansinnigt otroligt alltså. Ja, sånt är livet. Den är kasserad. Så jag har stickat de två sista äggen i den nu då. Så det var med det. Ja, och då har jag bara en sån här rejäl stekpanna kvar nu då i utgärd. Så att det är den största här då. Så att jag får hoppas att den håller nu då. Jag kan inte fatta hur den andra kunde gå sönder helt. Vansinnigt otroligt, alltså det har jag aldrig varit någon liknande. Så att den har hållit i alla år. Jag får hoppas att den håller nu då. Så att den sista stekpannan som är kvar i utjan då. Så att han är sådär räfflad och sånt. Och sen den där jättebra stekar också då. Så att okej, nu ska potatisen stekas här då. Så att nu håller på att fixa på med spöret där. Ska vi se vi. Hokus pokus filokus. Ja, det var potatisen på här nu då. Så att pannan är... Det går till, först stekte du löken rejält och sen är med köttbullar ner där och kan fräsa, det blev jättebra det där. Jag kan laga med kryddorna där faktiskt. Jag kan ändå att det såg ut mer än vad det var, men det var jättebra smak på det där. Det är nog ett av de bästa resultaten tycker jag har uppnått där faktiskt. Få den här milda smaken utan att det blir för starkt. Så att det var kul. Så man kan dela med så. Ja, så där. Så nu har jag på lite grillkrydda så där så. Så där då ska vi se nu. Steker det på bara så att jag tror det blir ett gott så att men på det med lite jämna där så att och ägget för att äggen var lagom stekta där så att... Ja, det var sista stekningen på den pannan. Hoppas att den där ska hålla nu då. Jag vill säga att den går sönder här när jag är på... Jag får lyfta på den nästan nu. Spickan gick ju långt under där men... Ja, men det blir nog en par där tror jag. Så
Så ett ögonblick. Ja, du ska se, du håller på att värma på dig lite grann där, så att du håller på att ska ha lite grönt också, tänkte jag då. Så du får ta på eftervärmen här nu då, ska vi se. Kolla, det blir precis som sås, kolla, det blir alldeles precis perfekt det här. Crème fraîche i vatten, och det var bästa för mamma. Så tror jag att jag tycker kanon det här, ja. Löken att det var perfekt med två lökar till här, och det blir köttbullar i sås det här ju. Det blir kanon. Så ser ni då om det. Så att, ja, provsmakade, det var helt okej. Så att det är jättebra. Så att ska, där stekte jag potatisen där då, så att nu ska ta, lägga på tallrikar, ställa i ordning här. Spisen ska togas av och den stek, återigen till den här stekpannan. Så att jag har fixat tonat, så att, japp. Ja, nu ska vi se, nu vart det då pannan uppvärmd, det har ju varit jättegod blandning den där med crème fraîche och det. Och sen har jag grönärtor där, och sen har jag stekt potatis där, och sen har jag lite stekt, vad heter det nu då, stekt ägg. Och sen har jag lingon där som jag ska, och så nu ska jag ha på det här på tallrikarna där, så då blir det så här. Puh! Dinner time, pling plong, pling plong. Ja, det var då söndagsmåltiden klar här för idag. Så att nu får det väl, för det var bra så här, så att ja, stekt potatis, köttbullarna har ju då i den här goda kaffesen då, stekt ägg, granetto, lingon och färskurka. Så att, så här blev det då, så att då ska jag äta nu då, så att mums filbabam. Ja, då var det diskat och klart och kaffe med två Marie 6 till slut och sen åt det till senast ändå, så att ja, ha det bäst, vad är de med då på själva, hej hej!